Så, hej alla. Här är en jättekul tävling. Och ni ska skriva svaret i chatten i Zoom-fönstret. Så frågan är så här. 12 kompisar skulle äta lunch. 6 röstade på pizza. 5 röstade på sushi. 1 röstade på etiopiskt. Vad hände? Vad gjorde de? Skriv svaret i chatten. Ska vi se vem som vinner. Och under tiden medan ni skriver det så kan jag berätta om Allyson Felix. Kanske vet ni att hon har vunnit 7 OS-guld och att hon har kontrakt med Nike. Och dessutom så födde hon en liten dotter 2018, för 3 år sedan. Och det är ju så här, när man är gravid då kan man ju inte tävla. Och det där gjorde att nästan alla hennes Nike-pengar försvann då under graviditeten och i början där när hon hade sin lilla dotter. Så en fråga då, det är ju så här. Kan en enskild person förändra ett sånt här stort företag? Nike, de omsätter $40 miljarder om året. Ja, kanske inte. Men Allyson, hon klagade inte just då, men hon blev en nödvändig länk i en kaskad av händelser som fick jättestor betydelse. Några år efter Allysons graviditet, då var det 2 andra gravida Nike-tjejer som bröt sina sekretessavtal och berättade om de här klausulerna. Och Allyson, som ju är en superstjärna, hon gick ut och bekräftade de här historierna i New York Times. Och i och med det så var anden ute ur flaskan. Fans, influencers, alla satte jättehård press på Nike, som dessutom kallades in till förhör i kongressen, amerikanska kongressen. Och trots att Nike då under galgen där skrev om mödraklausulerna så fick de stå kvar där med skam och jättemånga osålda skor. Men den relevanta frågan det blir ju då så här. Räknar Nike nu in kongressen i sitt ekosystem? Många företag de pratar om sitt ekosystem. Och då menar de sina produkter och kanske sina betallösningar. Och i det här ekosystemet då, så prioriterar de ju att sakerna ska hänga ihop så att skjortan ska passa med kavajen till exempel. Det här liksom lilla begränsade världsbilden, i den så kämpar de med att utveckla sina produkter. Det blir ju lite som Lean och PDCA. Att lite som liksom processförbättringar, fast istället för processer så är det produkten som är i centrum. Så varje gång som vi gör ett sånt här lyckat experiment så kan vi flytta den här standardkilen lite högre upp i backen. Vi har höjt kvaliteten ett snäpp. En populär metod för det här, det är dubbeldiamanten. Man läser den från vänster till höger. Och i den gröna delen så observerar vi och väljer ut ett problem. Och i den blåa delen så utvecklar vi och validerar en lösning. Och den här diamantformen eller rombformen då, den representerar att vi först spånar fram en massa idéer och sen konvergerar vi och väljer den bästa. Och det är ju bra. Och sen så genom att liksom exekvera den här dubbeldiamanten om och om igen så betar vi av problem efter problem. Ni kan tänka Lean Startup. Det blir nästan lite som vetenskap. Vi ställer upp en hypotes och vi är beredda på att vi kanske kommer ha fel. Och sen så är det ett valideringstest som avgör om vi ska skala upp det här, om vi ska använda det överallt. Men ändå så händer det här. Alla visste ju att det skulle komma ett paradigmskifte, men inte hur eller när. 2007 så var det då som iPhone kom och Google släppte Android. Och en nyfiken fråga blir ju så här. Hade Nokia dålig kvalitet? Nej, tvärtom faktiskt. Ändå så rasade de från 50% till nästan ingenting. De hade jättebra batteritider och skärmstorlekar och sånt där. Men de tog andra risker. Precis som Kodak och Facit och många andra. Det känns ju alltid tryggt att begränsa oss till vår egen affär. Och som ingenjörer så älskar vi ju det här deduktiv-induktiva metoder. Vi ingenjörer, vi vill förbättra den befintliga kunskapen, det gillar vi. Men tyvärr så kommer vi då aldrig i de här gröna diamanterna lära oss om verkligheten som ligger längre bort. Och då kommer våra nya smarta idéer i de blåa diamanterna bara vara prestandaförbättringar av de produkter som vi redan har. All right, men varför skulle det vara en risk då?
Jo, den här linjära processen, den är inte dålig, men det fattas någonting. Oavsett var vi sätter gränserna för vårt ekosystem så finns det en massa andra ekosystem runt omkring. Och de ekosystemen kommer påverka vårt ekosystem. För om man frågar en ekolog så är det här självklart. Det finns inga gränser. Ekosystemet är öppet. Och det är en av anledningarna till att vi får olika resultat, trots att vi gör samma sak om och om igen. Och någonting som är väldigt intressant i det här är att det händer en massa saker, massa märkliga saker långt borta med våra egna koncept. Så liksom våra egna koncept ändrar betydelse utanför vår egen butik. Ta skruvmejseln till exempel. Den har ju varit med oss sedan 1400-talet. Men den fick ju ett nytt användningsområde då när oljeborrarna kom på att man kunde röra upp vodka med apelsinjuice. Eller Ahlgrens bilar som från början var ett misslyckat försök att grilla marshmallows. Eller penicillinet som var mögel på en odlingsplatta. Och så var det den här snubben Alexander Fleming som hade glömt att diska den innan han åkte på semester. Och favoriten, det är ju Archimedes. Det var ju inte så att det var på innovationssprinten på badkarsfabriken som han kom på att man kunde tryckte undan lika mycket vatten som den här kroppen som man sänkte ner. Och alla de här, det är exempel på när nya delar av affordansen har utforskats hos redan kända koncept. Allt det här som miljön tillåter att vi använder oss sak till, det är den fulla affordansen. Och den största delen av den är outforskad, den här gröna delen på den här bilden. Till exempel skruvmejseln då som man kunde röra upp vodka och apelsin. Och tvärt emot faktiskt vad många tror så är det så här evolution funkar i naturen. De här fjädrarna som fåglarna länge använt för att värma sig med, de visar sig vara användbara för att flyga med också. Och egentligen så började det med att skalbaggarnas sköldar växte för att fånga mer sol. Och när de flaxade med dem så lyfte de från marken och vingarna var uppfunna. Sånt här kommer vi aldrig se med vår linjära förbättringsprocess. Vi måste vara med där det händer, där våra koncept omsyftas. Och vem vet hur man gör det? Jag tror vi kan lära oss mycket av etnograferna. Så vad är det de gör? Ja, det är i alla fall inte att vara etnograf, det innebär ju inte att man skickar ut enkäter, mejlar ut enkäter till betalda informanter. Och det är inte heller att vi fattar majoritetsbeslut med AB-tester. Etnografi är att vi lever i den kultur som vi vill förstå. Vi liksom måste vara en del av den. Complete immersion står det här. Så kunderna, konkurrenterna, vännerna, rättshaveristerna och subkulturerna, allt det måste vara vi. De sakerna får inte bli någon svart låda som vi studerar på distans. Och då, om vi lyckas med det, då kan vi lyssna på de här okurerade berättelserna och vi behöver inte längre bestämma i förväg vad det är vi ska leta efter. Och framförallt då så betyder det att vi kan vara vaksamma på det som sticker ut. Med AB-tester då undersöker vi vad majoriteten väljer för värde på de parametrar som vi själva har valt ut. Det är en känd okändhet då. Men tänk om det finns helt andra parametrar som har mycket större betydelse. De här okända okändheterna. Vi vill ha svar på saker, på frågor som vi inte ens kan formulera själva. Och det kan vi bara få om vi aktivt letar efter såna här anomalier istället för majoriteter och medelvärden. Så hur var det nu då med de här 12 kompisarna? Blev det pizza? Blev det sushi? Eller blev det som Ulrika säger, de gick till någon sunkig hamburgare för det kunde alla gå med på? Nej, istället var det så här att en hade röstat på Etiopien. Så då frågade han, vem röstade på Etiopien? Det var ju Lille Otto. Så frågade han så här, varför röstar du på Etiopien? Jo, därför att Etiopien ligger på andra sidan stan. Jag skulle gärna vilja gå en promenad på lunch så jag kan syresätta hjärnan. Och då var det någon som sa så här, men då kan vi lika gärna gå till koreanen. De har ju löpband vid lunchborden så man kan promenera medan man äter. Och så blev det. Tack så mycket.